What do you taste? How does it on the street? Yeah, what is it? Vi kunde spela hårdrock festival med två organister. Jag får inte kalla han för syndare, för han spelar bara orgel. Eller hur? Och han spelar synd. Gustav, Jonas, Lars, Roger, Doktor Carl. Så är det. Divided. Oh,
You.